Rationalism. Trondheimtalets filosofi var rationalism och empirism. Rationalismens förespråkare menar att kunskapen är en underordnad. Vi kan resonera oss fram till sant. Fanny? Ja? Hänger du med där? Nej. Jag har tänkt på en sak. Man får lära sig så mycket om att man ska värna om sig själv att man ibland glömmer bort att bry sig om andra. Visst har man läst om människor som har räddat en främling från döden, vilket verkligen är skitmord och så, men allt annat då? Alla de små saker i livet som vi alla genomlider, som vi alla skulle behöva hjälp med. Vem är där och hjälper då? Tänk om man har chansen att förändra någon stad till det bättre genom att kanske bara hälsa på den slitna busschauffören eller bara säga hej till någon som verkar nere. Även fast jag vet hur enkelt det är, så gör jag det inte. Vad är det egentligen som håller mig tillbaka? Vänta, stanna spårvagnen! Vänta, stanna spårvagnen, vad fan! Vissa kanske inte kan hjälpa till. Vissa kanske har ont och andra kanske inte ser. Men för det mesta är nog alla lika fega som jag är. Om man bara kunde ta steget och bryta mönstret. Att kasta undan sin osäkerhet och bara göra istället för att tänka. Thank you.
är det okej. Det är viktigt att man hjälper andra. Att man inte struntar i sina medmänniskor och ignorerar de som ligger ner. För vem blir man egentligen då? Om ingen skulle bry sig, om ingen skulle räcka ut en hand till den som behöver det, hur skulle världen då se ut? Jag inser att kärlek och glädje från medmänniskor, främling eller inte, har gett mig mer glädje och mening än något av det pengar kan köpa. Jag har insett att det verkligen är mitt problem.